Ja, Johan. Hej du, Roland Nilsson heter jag, ringer från Partille kyrka här. Jag är kantor här. Ja, hej du. Hej, det, ja. Det gällde vad som ska spelas på eran vigsel här nu den 19 augusti, va? Jaha. Och vad jag förstod så fanns det önskemål om lite, kanske lite mer modern musik. Det är absolut rätt. Och jag tänkte bara spela upp lite som jag själv har tänkt ut vad jag tror skulle passa på en vigsel, va? Ja, okej. Och jag vet inte hur järva ni är. Ja, det får inte vara så där så att du... Men det får inte bli pinsamt. Nej. Utan nej, jag hade nog mer tänkt att det ska både kännas modernt och stämningsfullt. Och att det är med respekt för dagen då. Ja, det är självklart. Jag hade tänkt mig The Final Countdown eventuellt som inmarsch. Om du lyssnar på hur det låter när jag tar den på... Här öppnas då portarna till kyrkan. Okej. Och här, alldeles strax så börjar ni gå in. Nu tittar alla bak på er här, va? Okej. Okay. Ja, när det är... Ja, jag vet inte riktigt om det är... om det skulle vara någonting för oss där. Har du andra alternativ så hade det varit bra, kan jag säga. Ja, och då tänkte jag på den här Digelo Digelej. Kommer du ihåg den med Herreis? Ja. Det är väldigt mycket pedalarbete på just denna. Alltså baspedalerna. Ja, men det här går ju fan inte. Sen är det ju så, en annan sån melodifestivallåt här, det är ju den här som Carola framförde en gång i tiden som hon slog igenom med då. Nej, men fan, det går inte det heller. Ja, men lyssna lite grann bara på hur det blir. Men vi hade mer tänkt någon lite mer traditionell... inmask skulle jag kunna tänka mig, men... Lite raskare in så. Men de vanliga då? Har ni inte de... Jo, men nu var jag mest inställd på lite modernare sådär. Ja, det är klart. Som det här till exempel. Nej, det går inte det heller. Jag tyckte bara det var lite spexigt, men lite hockeyorgel. Ja, det... Typ att nu har vi fått varsin ring. Nu har vi gått in i det äkta ståndet och att... nu gör vi mål. Ja, det... Nej. Fasken, det går ju inte det heller. Ja. Sen har jag... Jag blev lite tänd på idén här, va? Ja. Just det här, man kanske under själva vigseln har lite bakgrundsmusik så här. Ja. Så typ under själva vigselakten då? Ja, det måste ju finnas någonting annat där att köra och spela. Ja, en sista trudelutt här bara. Ja. Ja, det låter ju lite... Ja, det... Jag tycker inte det lät ju inte riktigt så där. Det följer inte med i smaken. Den heter Destiny och är gjord av morgongängen på Radio City. Fan, jag sitter och lyssnar på er varenda jävla dag. Nej, för då med morgongängen får lite taggepinne. Och den luring som kommer nu, den handlar om tv-licens och den bör man betala, annars blir det jobbigt. Ja, då ringer vi. Tjejen försökte här lura ihop att hon hade flyttat ifrån sin kille och tagit tv med sig och kvar bodde han och hade ingen tv. Och då är det märkligt när vi ringer hem till honom och hon svarar. Hon ljuger ju hela tiden.